Och nu är klockan 6 och här i program 3 blir det nu lokalradio. God morgon och hjärtligt välkomna till Radio Göteborg Sjuhärad tisdag den 17 juli. Mitt i semestern för många, mitt emellan semestrarna för en del kanske. Som ni väl märkt har vi en gästande programvärd på tisdagmorgnarna i sommar. Och idag är det Mats Kling som ska vara tillsammans med oss fram till klockan 7:55. Jag ska presentera honom lite närmare innan han själv får ordet klockan 6:10. Och som vanligt på morgonen har vi också mycket nyhetssändningar. Rikseko och Västeko kommer nu strax och sen är Ekoredaktionen tillbaka 6:30. Men nu är det alltså först dags för Ekoredaktionen. Senator Mondays främste konkurrent i kampen om att bli demokraternas presidentkandidat i USA sa vid partikonventet i San Francisco igår att han också vill ha Geraldine Ferraro som sin vicepresidentkandidat om han nomineras. Geraldine Ferraro valdes i förra veckan av Walter Mondale till vicepresidentkandidat i valkampen mot Ronald Reagan och George Bush i november.